Det var våldsamma scener i Paris i lördags när de gula västarna, som de kallar sig, fortsatte sina protester mot höjda bensinpriser. Vår reporter Sara Bertilsson är nu med oss direkt ifrån Paris. Ja, Sara, berätta, vad var det som hände i helgen? Ja, alltså jag står ju precis nu på Champs-Élysées där det här ägde rum, och det finns ganska lite spår kvar av det idag, ska jag säga. Det här var ju en fortsättning på protester som hade inletts redan förra veckan, men då hölls de huvudsakligen utanför Paris. Den här gången vill man manifestera verkligen i centrala Paris. Man hade däremot inte fått tillstånd till att hålla sig här på Champs-Élysées, där vi också har Élysée-palatset som ligger lite längre ner. Så att när demonstranterna anlände i lördags förmiddags så var det redan på förmiddagen en ganska spänd stämning mot poliser och ordningsmakt som fanns på plats. Ganska snabbt så degenererade det här i våldsamheter av en minoritet av de här demonstranterna. Men de våldsamheterna eskalerade sen under hela dagen när fler och fler såna här våldsamma element anslöt sig till demonstrationerna. Och poliserna, ska också säga, svarade med väldigt, väldigt hårda tag. När det här till slut gav sig framåt lördag kväll, så kunde vi konstatera ett 20-tal skadade, ett 100-tal gripna och väldigt omfattande skadegörelse. Ja, det är dramatiskt, får man ändå säga. Men kort bara, Sara, hur påverkar det här Emmanuel Macron? Det är svårt att säga. Han har gjort lite av en grej att han inte kommer att backa ner för protester på gatorna vad det gäller, oavsett vilken reform den handlar om. Men det är tydligt att han kommer att behöva göra någonting i det här läget. Han kommer att hålla ett tal på tisdag där han ska lägga ut någon slags plan för hur han ska tillmötesgå de här demonstrationerna eller protesterna något sådär. Han kommer nog inte att backa på själva reformen, men man kan tänka sig att han kommer att göra något slags räcka ut en hand för att hjälpa de här de som protesterar för att få till exempel sänkta skatter på annat sätt, också kunna få bättre ekonomiska förutsättningar, för det är trots allt det handlar om. Många här känner att skattetrycket är alldeles för högt och att förutsättningarna för att leva ett gott liv inte är där de ska. Okej, Sara, tack snälla. Du kommer fortsätta hålla koll på det här. Det var så över 100 000 människor runt om ute på gator och torg runt om i Frankrike i helgen.